Du remember berättade om dunken gjorde senast, det var det bästa i år. Bästa nu? Jo! Det var ganska misslyckad pass, men jag lyckas fånga den ändå. En av de fetaste alliopdunkarna jag någonsin gjort. Vilka? Den senaste mot Kings. Nej. Jo, det var det. Kom igen. Det tycker inte jag. Tycker inte du det? Jag tycker den var hur grym som helst. Det var ganska bra, men jag tycker det var den bästa. Jag var glad 2 dagar efteråt. Ja, fantastiskt.